Fan, du kommer! Yo, yo! Vi ska flytta. Ja, men alltså, det här är på min nya kanal. Nej. Vi ska ju inte pranka på den. Nej, men så jag bara filmar en vlogg. Vi kommer till göra någon prank på den. Ja. Så det är så här, ska göra, vi har redan gjort en prank. Och så ska vi ta så här ballonger. Vi har bara två ballonger nu. Vi kan sätta en länk i kommentarerna. Ja, jag kan sätta en länk här nere, här. Eller här, eller där, eller här. Six Boys, om vi inte gör det. Det är Six Boys, ja, det är med Tidor, Ludvig, Givdull, och Love, Gillo, Nils och Lukas. Nisse, Pisse, Purre och Kingpan, du är också med. Ja, såklart. Och prenumerera jättegärna, då blir vi jätteglada. Men ja, jag vet inte vad vi ska göra nu. Love, vad ska vi göra? Vi ska gå till Oxlundsbacken. Vad ska vi gå ända dit? Ja, men okay. Det är där vi kan göra. Ja, men som sagt, prenumerera, vi blir jätteglada. Vi har inte så många prenumeranter, men... Den är så här helt ny, vi gjorde den typ, var det? Några dagar. Ja. Det är ju fan problem med att prenumerera. Vi har två videor på henne. Ja. Två prenumerera. Ja, och ja... Tja, nu är vi hemma. Jag tänkte jag skulle sluta videon här, men jag tänkte inte sluta videon här nu. Det blir bara för himla kort. Det blir så här bara kort. Jag tror videon blir så här 2 minuter nu. Jag vet inte, ungefär 2 minuter. Så jag jag vet inte vad mer jag ska säga, men någonting måste jag berätta om. Just den där pranken. Ja. Det var så några killar. Vi skulle ju, det var ju typ 3 meter. Ja. Och då så, det var ju, man ska ju inte kasta de här vattenballongerna på dem. Inte så här bre så här. Vi kastar ju några, ska vi säga, 3 meter bort ifrån dem. Och då så kastar vi. Men den rullar inte. Då kommer killen så här bli skitarg. Så här liten... Som gick i så här... 4:an eller så här 3:an. Då tog jag så här den och bara... Vad gör ni? Varför slänger ni på den? Vi bara... Vad? Det var inte vi. Vi har inte slängt något. Så bara, jo, din kompis sa precis att det var eran. Bara, ja, det är våra, men det var inte vi som kastade. Så bara... Jo, det var 2 tonåringar, sa jag då. Så bara, nej, men varför kastar ni på? Nej, jag lovar. Titta, jag tittade liksom åt vänster. Det var 2 killar där. Ja, och då så... Ja, jag såg de killarna, så jag skyllde på dem. Jag bara, 2 tonåringar så här lite längre bort. Jo, det var 2 killar. Då kom en ut från Ica. Så en. Och då så bara, jo, det var han där. Och, men han trodde inte på mig. Och då så sa jag, det var 2 killar. Bara, jo, det var 2 killar. Då kom det nästa ut. Men han trodde fortfarande inte på mig. Ja, så de blev så här asura. Ja, men jag kan så här... Jag kan lägga länk här på den kanalen och... Ja, så ni kan se den videon. Jag tror inte lagt upp den. Jag får titta lite. Jag lägger upp länken sen när den har kommit upp, den videon. Jag kan lägga upp kanalen i alla fall. Så. Ja, jag vet inte vad mer jag ska prata om. Jag skämtar. Jag vet inte, kanske finns något på tv, tror jag inte. Ska bara gå och lägga mig, missa mig här nere. Ja, och sen tar vi lugnt. Jag vet inte om en länge. Jag håller på och tänkt så här. Man ska göra videor innan jag går till skolan.
Och sen så... Vi har gjort videor, du vet, vloggar här. Vi gör innan jag går till skolan. Men det brukar jag inte göra nu. Jag vet inte, orkar jag inte liksom. Jag vet inte, jag brukar göra förut, men inte nu längre. Jag har gjort på 3 videor kanske. Se mitt finger, ett jävla filat liksom. Nu kommer han. Vi ses, tack för att ni tittade. Så ses vi nästa video.